procent och procentenheter. En nyfödd bebis vägde så många gram. Sedan vägde bebisen så mycket. Här är mer. Betyder att det är ökning. Och sedan hur mycket hade bebisen ökat? Väldigt enkelt. Jag tar bara skillnaden mellan det här och det här. Betyder det minus det här. Så. 3, 7, 40 minus 3, 4, 80. Och så skillnaden är, eller ökningen är 260 gram. Slut. Så ökning eller minskning spelar inte roll. Tar jag bara skillnaden mellan de två talen som jag har. I det här fallet är ökning eftersom här är mindre, här är mer ökning. Men här B, hur många procent? Då blir det lite svårare. Då måste jag tänka. Alltid när det är procent tar jag skillnaden och delar med från början. Innan ändringen, innan ökningen, innan minskningen. Så jag tar den här skillnaden och delar med från början. Talet från början. Och när jag delar så får jag det här. Eftersom jag vill procent, då multiplicerar jag med 100. Då får jag någonting sånt. Men de säger avrunda till heltal. Då avrundar man till 8%. Varför? Eftersom här är 5. Om det här var 4, då blir det bara 7%. Om det är 5 och 6 och 7, 8 och 9, då blir det 8%. Det blir en mer än 7. Så. Avrunda till hela. Jag måste alltid läsa noga. Nummer 2. Emil tjänar så mycket pengar varje månad. Han får 2,5 löneförhöjning. 2,5% betyder varje 100 kronor får han 2,5 kronor mer. Hur mycket blir nya lönen, månadslönen? Hur mycket? Då tar jag 2,5 plus 100. Då blir det 102,5. Dela med 100 så får jag förändringsfaktor. Eftersom det är ökning plus om det är minskning, då tar jag 100 minus minskningen. Men nu är det ökning, så 100 plus det här. Och sen när jag har förändringsfaktor, väldigt enkelt, gånger lönen, så får jag ett svar här. Väldigt, väldigt enkelt. Bara med miniräknare. Så blir det kronor, nya månadslönen. Pia köper en lägenhet. Hon lånar pengar. Och ränta är 3%. Betyder för varje 100 kronor måste hon betala 3 kronor mer. Om hon lånar 100 måste hon betala 3 för 100. Om det är 1030, 10 300 och så vidare. Men nu är det 800 000, mycket pengar. Så hur mycket betalar hon i sitt lån per månad? Ränta. Bara en månad. Den här räntan alltid per år. 12 månader. Men jag måste först
ta fram 12 månader, ett år, sedan en månad. Nu ska jag inte tänka en månad, bara tänker ett år. Så då tar jag 100. Jag gör så här. Jag tar 3 som jag har och delar med 100. 3%. När jag tar 3 delar med 100 samtidigt gånger 800 000. Så de här 2 nollorna tar ut varandra. Så är 3 nollor kvar. Sen tar jag 8 gånger 3, 24. Så hon betalar 24 000 kronor varje år i ränta. 24 000. Men de vill ha en månad. Då måste jag dela det här med 12. Då blir det 2000 kronor per månad. Så blir det. Månad. 2000 kronor. Varje månad är ränta, bara ränta. Hon måste betala sedan 800 000 till banken igen, men bara ränta är 2000 kronor varje månad. Men först måste jag ta för ett år, sedan delar jag med 12. Vid valet hade Vänsterpartiet så 5,7% av rösterna. Nästa val fick de 8%. Ökade lite. Med hur många procentenheter? Det här ordet väldigt viktigt. Om du ser procentenheter, inte procent. Det är skillnad mellan det och det. 2 olika saker. Räkna procentenheter mycket enkelt. Man bara tar det som är större minus det som är mindre. Bara minus. 8 minus 5,7. Bara. Så. Och då blir det 2,3. Då skriver du bredvid procentenheter. Ökade med 2,3 procentenheter. Men sedan blir det lite svårare. De säger hur många procent förändrats. Här är ökning, men förändring spelar ingen roll. Ökning eller minskning. Då tar man den här skillnaden 2,3 och delar med från början. Så när du delar får du någonting, kanske sånt. Och sen gånger 100 får man det här. 40,4% förändrades, ökade. Ja, det var det här. Så tänk noga om det är procentenheter eller om det är procent. 2 olika saker. Om det är bara hur mycket ökade eller minskade, inte procent, inte någonting. Det är bara ta skillnaden. Bara skillnaden. Det som är mer minus det som är mindre. Ha det så bra.